Nej. Är du säker? Ja, varför vänta? För jag har hört att rävar är de smartaste djuren av alla. Det är vi. Än sen då? Då slår jag vad om att du inte kan gissa min gåta. Jag älskar gåtor och jag är den absolut bästa på dem. Det är vad jag har hört. Om rävar alltså. Men jag slår vad om att du inte kan svara på min. Och om du inte kan den så låter det oss vara. Inget bitande, sväljande eller någonting som har med äta att göra. Kör till. Kör till. För länge sedan var en färjeman, färjekvinna. Och hon var den bästa i hela landet. Allvarligt, liksom alla människor ville att hon skulle transportera deras saker för att hon var så bäst. Just den här dagen fick hon i uppgift att ha tre saker i säkerhet med sig över floden. En räv. Hörru du, jag är inte en sak. Tyst. En höna. Men hallå, jag är inte någon höna. Kan alla vara tysta så att jag får berätta? Och en påse med hönsfoder. Färjekvinnans båt var väldigt liten. Imponerande men liten. Det fanns bara plats för färjekvinnan själv och en sak till. Så hon kunde bara ta med sig en sak i taget över floden. Hon kunde inte lämna räven ensam med hönan. Du ser helt enkelt utsökt ut idag. Tack ska du ha. För då skulle han äta den. Självklart. Men hon kunde inte heller lämna hönan ensam med hönsfodret. Annars skulle hon äta upp alltihop. Jag älskar dig. Så hur lyckas den briljanta färgkvinnan att få med sig alla sakerna säkert över floden? Nå, hur lyckas hon med det, räv? Det är enkelt, färgkvinnan bara. Vänta, det funkar inte. Jag trodde jag visste det. Jag tror jag vet svaret. Håll mun. Han kan inte förstå vad jag säger. Håll mun ändå. Jag kan inte svaret. Om du inte kan svaret så vinner jag. Hurra, vi kommer inte bli uppätna levande. Så fantastiskt. Okej, så jag ger upp. Men du måste berätta svaret för mig. Jag måste få veta. Glöm det. Hur vet vi att du inte tänker sluka oss när du får reda på det? Men vad sägs om det här även? Jag lovar att berätta svaret för dig, men bara efter att vårt uppdrag är klart och vi ger vår fulla storlek igen. Kör till. Okej, visst. Kör till. Jag måste erkänna, jag är väldigt imponerad, Max. Tack. Låt det bara inte stiga dig åt huvudet. Måste du alltid sabba ögonblicket? Låt mig få njuta av min seger. Ja, ja, njut på bara. Du, Max, vet du verkligen åt vilket håll småriket ligger? Eller gissar du nu bara?